Pig. Whip. Pig. Whip. Ah! Jag ramlar. Piggy whippy dip. Öre whippy, där kan du stanna. Nu ska pappa gå och säkra upp här så att du inte hittar på dumma saker. Hej och välkomna ska det vara till Who is your daddy? Who's your daddy heter det Who's kanske? Who's your daddy? Yes. En då är jag alltså en bebis här som ni ser här. Vänta nu, grab B-block. Nej, det ska du inte. Hej! Hej, jag är blocken. Pappa, jag har blocken. Jag hade ett block, blockdumma. La la, la la, la la, la. Ah, jag har block du, i block. Kan, ge mig, ge. You pick up B-block. Kan du släppa blocket? Nej. Jag vet inte hur man droppar det. Det är alltså en alfa. Det här är en alfa, väldigt tidig early access till en alfa. Uh-huh. Alfa spel. Ja. Grab B-block står det. Jag har ingen aning om man grabbar någonting. Åh, kolla här. Nej, inte helt. Nej, inte helt taget. Kolla pappa, vad är det här för någonting? Vad är det här för någonting pappa? Du, jag kommer jag vill släppa det här blocket. Ja, jag vill ta här, det från dig. Här står det så här, controller. Shift, run, E, right mouse, click, interact. Okej, okay. E, Q, left mouse, pick up to move, space, jump, escape, okej. Okay. Jag kan hoppa. Det kan du göra. Locked. Jag kan hoppa. Locked. Alla dörrar är låsta. Vad gjorde du nu? Jag stängde dörren, pappa. Ja. Aha, jag stängde dörren. Ska du tala med bebisröst hela tiden? Pappa, jag har låst in mig själv på toaletten, pappa. Nej, det ska du inte göra. Kom tillbaka, vart fan är toaletten? Jag vet, där kom du. Tratthål. Put down the C-block. Put down the C-block. Vad fan, jag vill. Hej, är jag pappa? Pappa, jag går upp här nu. Du ska inte upp här, jag ska lägga. Fan. Pappa. Ja, jag är efter dig, hörru. Jag går upp här nu, pappa. Det är låst där, där kommer du inte in. Jag går upp här, pappa. Ja, men hörru, kan jag få det där blocket? Pappa, jag går upp. Kan man prata med en nyfödd? Nej, det kan man faktiskt inte. Jag vill släpp det här förbannade blocket jag håller i. Drop block, mother trucker. Pappa, jag kommer nu. Ja, jo, hey, men jag vill ha det där jädra blocket från dig. Ja, ta det blocket då. Oj, vad konstigt du ser ut. Vad konstigt du ser ut, pappa. Varför har du knäna upp i ansiktet? Därför jag hukar mig för att få det här jävla blocket, men du rör dig ju hela tiden. Ja, ta blocket. Ja, varsågod. Jag kan inte göra blocket. Jag vet inte hur det spelet går ut på, pappa. Nej, du ska ta ihjäl dig själv. Ja, men jag försöker ta ihjäl mig själv, men jag försöker stoppa ner det här blocket, men det går inte. Nej. Och så står det så här, drop the B-block. Drop the base! Kolla här, pappa. Nej, pappa kan inte kolla för pappa ska barnsäkra det jädra huset. Use B-block to power outlet. Nej! Vilket jävla B-block, släpp! Jag vill förvandla det block jag håller i! Oj, här har vi grejer. Batterier. Det ska inte barnet ha. Oj, jag är ett fönster här. Du pappa. Är ett fönster. Jag har hittat ett fönster här. Put down the bucket. Vad fan håller jag i en bucket ja, nu men då? Jag tror du ser det jag ser. Så att säga. Aha. You put down the battery. Hur puttar du ner batteriet? Nej! Daddy wins! Nej! Yeah. Rematch! Rematch. Frågan är hur man plockar upp saker. Det fattar inte jag. Nej, inte jag heller. Då ska vi se. Jo, du sa ju det. Det stod så här. You put down the battery. Så då tryckte du ner batteriet någonstans. Pappa, jag går ut här nu. Jag skiter i det. Hej då, du är äcklig. Äcklig pappa. Äcklig pappa. Ja, men ska du ta och pilla på de här blocken igen? Nej, jag vill inte pilla på blocken. Jag skiter i blocken. Jag tycker inte om blocken. Pappa, jag hatar dig. Jag nej, det hatar gör dig, du inte. Pappa. Ska du, är du på väg till köket nu? Pappa, jag nej, hatar fan. Dig. Så, oj. Vad är det här, pappa? Vad är det här? Gå inte in i mikron, eller vad är det du gör? Power outlet. Ja, vad är det här, pappa? Så, tack så mycket. Pappa, vad är det här? Vad gör oj, du? Jag öppnar en dörr, pappa. Det gjorde du, ja. Åh! Nej, inte gaffel. Ge hit gaffeln. Pappa, jag hittar nej. En gaffel. Kolla, pappa, jag hittar en gaffel. Jag undrar vad som finns i det här. Nej! Pappa! Nej! Pappa, jag brinner! Pappa, jag brinner!
Jävla tratt. Varför? Jag är eldad. Fan. Man ska alltså försöka att hindra... Nej, nu är jag pappa! Ja, nu är du pappa. Nu jävlar. Grab glass table. Vart är du, ung jävel? Jag menar... Kom här. Nej. Kom inte här. Gå på mig. Kom här. Nej, för fan, stäng! Nej, stäng! Hur lockar man dörren? Jag vet inte. Det ska finnas något tools någonstans. Aj, nej, rätt i ansiktet. Fan, är det där? Åh, dricka, vad gott! Nej, skit i, drick inte soppa. Du, lägg av det där! Nej, men drick inte det där! Sluta där. Åh, rengöringsmedel. Windex, vad gott. Drack du det där? Det drack jag. Nej, men vad fan! Ungjävel! Vad ska jag säga till Molly nu? Jag har en idé, pappa! Nej, jag har inga idéer. Jag har en idé. Nej, kom tillbaks här! Nu gömmer. Hej! Jag stängde in dig själv! Pappa! Nej, men, kom ut här nu! Det börjar bli kallt! Ja, men... hur fan stänger man av frysen då? Open the freezer. Kan du komma in där? Så! Lägg av det där nu! Det ska finnas så här hänglås och grejer att sätta på det där. Nej, oj, fan. Kom ut härifrån. Jag börjar se konstigt, pappa. Jag trodde... Nej. Rengöringsmedlet börjar verka. Du är helt grön, unge! Ja, jag mår lite dåligt. Ska vi se här. Och bra. Där. Jag vill kunna hänglåsa. Vart tog du vägen nu då? Dö, vart tog du vägen nu? Nej, är du inne på toaletten nu? Nej, men vad gör du i badkaret? Jag försöker dränka mig, men det finns ingen action här. Oj, kolla här. Jajamän. Nej! Baby wins. Fan, vann du för? Jag tror jag förgiftade mig själv. Det gjorde du, ja. Ja. Som sagt, det här är ju en alfa, så att den är lite trattig. Men jag tror det kan bli jävligt bra. Så. Nej, men... Baby igen. Så. Jag kunde inte plocka upp den där. Varför kan jag inte plocka upp pianot? Så. Ta det piano. Nu ska vi se vart du tar vägen. Där är du, unge. Hej, hej. Nu ska vi göra det. Battery. Nej, skojar du med min döja, eller? Så nu ska vi se hur det ser ut här utan att jag är förgiftad. Kom här nu, jag försöker. Det är inte så lätt faktiskt när man ska plocka upp batterierna. Kom här. Stäng dörren då! Hej, hej. Så. Nej, vad händer med dig nu då? Nej, vad har du hittat en hammare för? Titta, skräp! Så. Vad gott med skräp! Så gör vi med den. Nej, men vad gör, sluta! Vad gott det är, mycket sluta. Fibrer. Oj, här, ta den här. Här har du, varsågod. Banan! Nane! Ta en banan. Banan. Jag är inte hungrig längre, jag har ätit. Nu börjar jag bli mot dåligt igen. Nej, men fan också. Det här är ju svårt som fan det här. Man vet ju inte riktigt hur det funkar. Nej, ut unge, ner. Vad gör du här? Bort med dig. Titta vad mysigt vi kan ha det. Ja, men du. På riktigt, vad ska du in där och göra? Hej, hej. Åh jävlar, jag satte på åt dig. Ja, nej. Så. Fan. Där har du hänglås. Sluta med det där. Jag tror jag kommer dö. Åh. Nej, inte å. Nu gör vi en whip it. Nej! Blockt! Vad fan? Jag blockade! Hur gjorde du det? Jag blockade, säger inte jag till dig. Jag blockade i alla fall outleten där. Vart, har vi någon mer outlet som kan blocka? Även där har vi en till. Så, nu kommer du inte in här. Och den sista. Där. Så det, men du, vad fan, man borde ju kunna ge medicin till ungen eller någon slag. Nej! Grön bebis.
Ah. Vilket trattspel. Jag fattar inte varför du... Varför jag inte, men jag menar, det räcker ju att du kommer åt en liten skitsak då, så är du kört liksom. Ja. Oh. Här var det ingenting. Nu är det alltså för bebis. Nu ska vinna det på rekordtid. La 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 la
det ska inte. Jag vill också dricka vätska. Nej. Nam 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 nam. Nej, så har du druckit upp den, ditt jävla svin. Jävla snorunge. Nej. Stäng här. Pappa, du får inte följa med mig för du är ful. Vad fan ska du göra här, hörru? Nu går din hälsa ner. Jag ska dricka toalettvatten. Stäng igen. Nam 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 nam. Nej, sluta nam, dricka. Och där drack jag blekmedel. Nam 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 nam. Vad fan? Hur fan ska man hinna med det här? Åh, det blir så gott. Jag dricker. Jag dricker upp allt, vad fan? Pappa, det är svart i taket. Jag ser ingenting nu. Hörru? Va? Jag vill. Nej. Jo. Akta. Hur fan får jag dig att leva? Pappa, jag vill inte leva med min kokosnöt. Åh, oh, kolla där. Vad är det här, pappa? Så. Pappa, vad är det här? Pappa, vad är det där? Är vi framme snart? Hur fan blockar jag de här jävla trattarna? Pappa, jag hittar en gaffel. Nej, inte gaffel. Nu ska vi se, vad fan. Hur blockar man då? Ja, vi får blocka. Pappa, jag hittar en gaffel. Pappa, du... gaffeln är guldig. Jag ser illa. Jag har blekmedel i ansiktet. Ja, pappa, har du. Kolla här! Nej! Pappa, jag dogade. Fan, hur blockar man då? Det är inget roligt om jag inte kan blocka. Jo, du måste hitta såna här blockgrejer. Okej. Okay. Såna power outlets blockningar. Vad är det för jävla barn som trycker upp en gaffel i power? I eluttaget? Ja. Ja, det är jag. Det är tydligt det. Ja, det gjorde i och för sig inte jag när jag var liten, men... Nej, det är därför vi sitter där kanske. Ja, kanske. Ska vi se här. Så. Ska vi se vad som finns för någonting här, pappa. Vart är du nu då? Jag säger inte jag till dig. Jag vill inte leka med dig. Du är tjock. Nej, nu lugnar du ner. Du kan inte hinna med mig, du, pappa. Du är ful. Vill inte leka med dig. Pappa, kan jag hoppa ut härifrån? Vad händer då? Pils. Rocky tittar på mig som att jag vore helt jävla rubbat. Ja, det är det faktiskt. Nej, det är inte, pappa. Så. Men vadå lockt? Öppna dörren, säger jag till dig. Pappa, vad är det här? Det pappa, vet jag inte. Varför har du vält en tavla här? Det har jag gjort. Kolla vad jag har hittat! Vad fan har du hittat? Ingenting just för tillfället. Nej. Jag ville bara lura dig lite. Pappa, vad gör du? Skräm inte mig! Det här skrattet är så att jag kommer bli en underbar far. Här har du leksak. Här, ta mammas leksak. Pappa, vad är det här? Pappa, vad är det här? Det där är mammas. Det är extra pappa. Det är en sån man tränar med. Ja, exakt. Så att man böjer, så att man blir stark i handlederna. Jag känner mig smutsig. Du är smutsig. Pappa, jag vill komma upp här. Put down the strange rubber object. Ja, det är jag som pillar. Jag tänkte lägga tillbaka den i lådan nämligen. Så. Oj. Vart tog du vägen? Där är du, trattbarn. Pappa, jag vill inte vara med dig mer. Du är ful. Dessa påhopp. Varför kan jag inte hoppa ut här från kanten? Det enda jag vill göra, det är att hoppa ut från kanten. Åh, ungen springer så förbannat långsamt. Jag fattar inte varför man ska upp här på övervåningen, för alla dörrar är lockt och det finns inte en sportmössa att döda ungen här uppe. Det är alfa liksom, så att det kommer väl något roligt där. Så, pappa, jag hittade en tavla. Det är du som har vält den, jädra skitunge. Pappa, nu går jag in i köket. Ja, lugna dig. Jag kommer. Vänta. Åh, kolla bollen, pappa! Ja, Ah! Jag stängde för dig. Rätt i ansikte på mig. Ja, stängde för dig. Jag Nej, inte välta den där. Jo. Oj, vad är det här, pappa? Inte äta batterier? Ja, är du på riktigt? Ja, och...
Du har inga tänder, människa! Nej, jag sög i mig skiten. Det gjorde du, ja. Pappa, du kommer förlora det här. Ja, vänta. Aj, satan, du tappar pillerburken. Ah! Jag vill ha pillerburk, pappa. Jag tänker, kan det vara medicin? Hörru, vart? Där är du. Nu är du grön. Pappa! Nej, inte! Pappa, kolla! Nej! Fan! Alltså, jag hittar inte de där jädra trattarna till... Fan! Nej, gott folk! Oh, nej, en sista! Ja, en sista då. Nu är det jag som är pappa. Undrar om... Så här, person enter the game. Ja. Så kommer mamman in, liksom. Softie så här. Softie, är du mamma? Ah, nu vet jag vad jag ska använda den till i alla fall. Så... Hur låser jag dig då? Cabinet lock. Hopp. Vad fan låser du sakerna nu för? Pappa Olle, du kan... Pappa Bertil! Ja, vad är det? Pappa Arseltratt, vad gör du? Jag håller på... Pappa Röv! Pappa Röv. Åh nej, jag stängde dörren i mitt eget ansikte. Okej, släpp! Nej! Släpp den här, vad fan? Ja. Pappa, nu är jag inne här. Vart är du inne någonstans? Pappa förlorar. Nej, vad fan. Jag glömde bort dig. Jag är så jävla ansvarsfull. Ja, fast nu ger vi oss. Glömma bort ungen, för då går det så här. Då brinner den upp till slut. Det är tydligt. Få vita ögon som exploderar och skit. Det här kommer vi återgå till när det kommer lite nya versioner, tror jag. Ja, får hoppas att du faktiskt gör det, så att inte bara de kör en alfa, den blir aspopulär och sen bara, nej, det vart ingen mer. Nej. Vill man ha tag på det här spelet och spela, så finns det på Steam Greenlight en alfa som är gratis att ladda ner. Kanske till och med kan lägga en länk i beskrivningen. Till och med kanske. Ja. Ja, där ligger faktiskt. Du. Gott folk, glöm nu inte trycka på tummen upp för att pappa är dålig. Glöm heller inte kommentera, prenumerera, så ses vi imorgon. Det gör vi faktiskt. Ja. Hej, hej. Är det knockback på fishingsböt, tror du? Jag vet inte. Ja, testa. Oh, har vi kört det här någon gång förut? Ja, det har vi faktiskt gjort. Ja, nus! Nus! Mus! Mus! Hål! Så kan man inte säga. Nej! Så får man inte säga. Får man säga så? Mushål. Ja, nu sa jag det. Det är alltså... Åh nej! Vad händer här? Gud, världen faller samman!